Välkommen till järfällabasket.se. Idag tänkte vi presentera en ny gammal förmåga i Järfälla Basket. Det handlar om Sarabilo Bokhari, en kille som började sin basketkarriär här i klubben, som sedan spelade i en del andra klubbar och är nu tillbaka i Järfälla. Välkommen tillbaka, säger vi. Tack så mycket. Hur känns det? Jo, det känns jättebra att vara tillbaka. Så. Om vi börjar med att backa tillbaks banden till ungdomsåren då du började din basketkarriär. Mm. Hur såg klubben ut då? Vad minns du av den tiden? Jag minns att det var ganska många som spelade, men det var inte så många som fortsatte spela. Och när jag började så började jag på något som heter Basketskolan. Fast jag var 10 år gammal så var det ändå Basketskolan liksom. Och därifrån var det så att man kom till ett lag och så vidare. Ja, så det var så det började för mig i alla fall här i klubben. Och sen gick du vidare. Berätta lite kort om din spelarkarriär och allt du har gjort och spelat. Jag spelade i Järfälla Basket här ända tills det var dags för mig att börja gymnasiet. Och då flyttade jag till Luleå och gick på basketgymnasiet där i 3 år. Och efter det så spelade jag med Plan 1 2 säsonger. Och efter det så bytte jag lag till Helsingborg och spelade där i 2 säsonger. Och nu senast så var jag i Jämtland en säsong och nu är jag tillbaka här. Så jag har varit borta ett tag. Ja, men nu är du tillbaka och vi är glada att ha dig här. Ja, tack. Förutom att du ska också spela med herrlaget så har du en annan roll i klubben. Berätta vad du ska göra. Jag är ungdomsansvarig och det innebär att jag är ute i skolorna och försöker rekrytera folk till börja spela basket helt enkelt. Och ja, ute på skolorna på deras gympatid och ja, ute och leka med barnen kan man säga. Hur säljer du in basket som sport till en ung kille eller tjej? Med tanke på att man vet ju att fotboll och hockey, de har ju ganska mycket gratis. Med tanke på att det är stora sporter, de syns ofta i tv, folk pratar om det, har någon slags relation till. Basket som inte är så stor, tyvärr än så länge, i Sverige. Hur gör du för att sälja in att basket är en kul sport, det är basket du ska syssla med? När det är så pass unga barn som jag har hand om nu, så är det bara att leka och ha roligt med dem helt enkelt, direkt från start liksom. Och fortsätta hypa dem och tycka att basket är jätteroligt. Och ge dem lappar och information om att man kan fortsätta ha roligt, fast även då är det sporthall liksom. Och det är tränare och det är lag liksom. Och det är lika roligt även där liksom. Så det gäller bara att ha roligt med dem direkt från start. Och imponera lite på dem. Så. Hur gör du för att imponera? Busa med dem lite, om det är låga korgar så går man och dunkar och ja. Så får de fråga massa frågor så berättar jag och försöker göra lite tricks och allt möjligt. Så. Vad blir de mest imponerade av? Det är när man dunkar. Så, eller sätter någon skott från halvplan. Eller, det kan vara någon enkel sak. Liksom. Någon enkel sak, sätta skott från halvplan. Ja. Det är ganska enkelt. Nu förutom det så kommer du också vara med och jobba med damlaget. Vad ska du göra där? Jag hjälper Johan så avlastar honom lite. Men det är mest han som har ansvaret ändå. Jag är bara där som stör liksom. Och jag lär mig fortfarande liksom, så det är liksom som se och lära och försöka hjälpa till när jag kan hjälpa till liksom. Så, ja. Sarabilo, stort tack att du var med här och fantastiskt att ha dig tillbaka i Järfälla. Tack så mycket. Välkommen tillbaka. Tack.